vinkel på kameran. Det börjar inte riktigt än, tror jag. Idag är jag tjusig med en liten tomteluva. Den här har hängt med i många år. Hej hej, välkomna. Vad roligt att ni är med mig. Jag ska testa ett par andra glasögon. Så kanske. Så ser jag lite grann. Hej Alice! Jag hoppas det gick bra hos veterinären sist. Hej Victoria! Välkommen! Jag är fortfarande ganska täppt i näsan och i bihålorna sen jag hade mykoplasma för över 4-5 veckor sedan. Men jag tror det är bra med jullov. Glad fjärde advent, Vesa. Och till alla andra. Välkomna. Ja, det är vinter. Välkommen Sayad. Här ser ni att det är snö hos mig. Ja, vet ni att det är väldigt... Välkommen Svetselina och Edik. Tjena. Och Sundus, god jul. Ja, idag har jag en liten julmössa på mig. Men det är väldigt varmt att ha den på sig. Jag får se om jag orkar ha på mig den hela tiden. Den är supervarm. I måndags. Oj, Alice planerar att besöka Sverige i juni och är så taggad. Vart ska du åka då, Alice? Välkommen Inga-Maria och Gisela. En trevlig fjärde advent till er också. God eftermiddag Katarina. Oj, vad tråkigt. Jag hoppas att det var tråkigt det, Katarina. Ja, jag hoppas du kan se en annan gång. God jul Mustafa, bästa elev. Ja, jag har som vanligt förberett med lite allt möjligt som jag ska prata om. Ja, Alice, om du är i närheten där jag är nära, då kan vi ta en riktig fika. Vi får se vart du är någonstans. Oj, North Carolina i USA. Tomasson heter du. Det är ju så att i Sverige så hette man, om man var son till Peter, eller till Petter, så hette man Pettersson. Och Tomasson, då var man son till Thomas. Det skulle min son kunna heta. Han skulle kunna heta Jonathan Tomasson istället. Därför att hans pappa heter ju Thomas. Välkommen Fadi. Hej hej! Ja, jag ska presentera mig. Jag heter Marie Rödemark och jag har varit lärare. Det här är mitt 36:e år som jag är lärare i svenska och franska. Jag har skrivit 10 böcker i franska och det är ju, jag är superintresserad av språk. Och jag vet att man lär sig språk. Välkommen Mohammed! Jag vet att man lär sig språk genom att samtala. Genom att interagera med andra. Och det bästa är att träffa en svensk och ta en fika. Och prata med varandra. God jul Fadi! Och det är därför jag har språkfika. För att jag ska kunna prata med er. Ja, jag vet Barbara. Att det var hemskt i Magdeburg. Jag har läst om det
på nyheterna. Vi får be för alla de som är skadade. Välkommen Lattavan. Ja, så språkfika, det innebär att man pratar om saker man pratar om på en fika. Man pratar om saker som har hänt. Det kan vara bra saker och det kan vara tråkiga saker. Man pratar, välkommen Deborah. Man pratar om saker som finns i huvudet just då när man fikar. Och just idag så har faktiskt min son namnsdag. Han har namnsdag idag, det är Jonathan. Men det som är ganska konstigt, det är att igår den 21, då hade Thomas, min man, namnsdag. Och idag har min son Johannes namnsdag. Och den 24 har jag namnsdag. Därför jag heter Eva-Marie. Så Eva är det den 24. Och sen den 27, då har Johannes namnsdag. Så hela våran familj har namnsdag inom en vecka runt jul. Jag ber om ursäkt, jag är väldigt skrovlig i halsen fortfarande. Och så jag har namnsdag 2 gånger för jag har 2 namn. Ibland undrar jag hur mina föräldrar tänkte när de döpte mig. Jag heter Eva, som är första människan på jorden, Eva och Adam. Och så heter jag Marie som är Jesus mamma. Så jag har väldigt tunga namn. Eva och Marie. Så här bara, hur ska jag leva upp till det? Ja, när jag var au pair i Frankrike, direkt efter gymnasiet, så åkte jag till Frankrike och bodde där 1 år. I min första familj så fanns det ett litet barn som var 2 år som hette Marie. Och firar man sin namnsdag? Nej, oftast inte. Man kan säga grattis, man kan bjuda på fika. Man får oftast inte paket. Men när jag var i Frankrike så hette ett litet barn Marie. Och därför så kunde inte jag heta Marie där. Därför att då blev barnet väldigt förvirrat. Så då frågar de, har du något andra namn? Och då heter ju jag Eva. Så när jag bodde i Frankrike, så de 2 första månaderna som jag var i Frankrike, då hette jag Eva istället för Marie. Och sen visste jag inte vad jag skulle heta efter det. Men vad bra Lattavan. Vi fikar här. Pratar språkfika. Så under en tid i mitt liv var jag väldigt förvirrad om jag verkligen skulle heta Marie eller om jag skulle heta Eva. Men jag bytte tillbaka till Marie efter jag hade jobbat klart i den familjen. Ja, nu är det dagen före dopparedan. Dopparedan säger vi är julafton. Och varför julafton heter dopparedan, det är därför att vi har en tradition att vi gör, alltså att vi doppar, när vi kokar julskinka. När vi kokar julskinka, då blir det ett skinkspad. Alltså spad, det är själva vattnet som man kokar julskinkan i. Och när vi kokar julskinka, då har jag i väldigt mörkt öl. Porteröl som nästan är svart. Och idag köpte jag Guinness. Så jag kommer koka julskinka i en öl med Guinness, men sen mycket vatten. Och sen har jag i äpplen och lök. Välkommen Fatima. Och
lagerblad och vitpepparkorn och svartpepparkorn. Och sen kokar julskinkan kanske i 3 timmar. Och sen tar man bort julskinkan och sen silar man bort fettet. Det blir väldigt mycket fett i. Och sen reducerar man skinkspadet så att det blir ganska koncentrerat. Det är väldigt salt. Och sen på julafton då tar man bröd. Oftast julvört. Vörtbröd. Och sen så doppar man i det där skinkspadet. Så man doppar brödet så det blir alldeles blött. Och sen så tar man upp det, då är det varmt. Man har varmt dopp. Det kallas för dopp i grytan. Och sen tar man upp den och sen så äter man det tillsammans med julskinka. Därför kallas det för dopparedagen, alltså julafton. Och förr i tiden så sparar man torrt bröd som hade blivit gammalt. Och så doppar man det i skinkspad och åt. Och då fick det väldigt mycket smak av sälta, alltså att det är salt. Och nu är det dagen före dopparedagen. Jag tycker om när det blir den 22 december. Därför att 21 december är den absolut mörkaste natten. Så fort vi passerar den 21 december så blir dagarna ljusare och ljusare. Så idag är nog dagen 5 minuter ljusare än igår. Och sen går vi mot sommaren. Jag tycker om den 22 december. Ljusare och ljusare. I onsdags så hämtade jag, det var min sista skoldag. Vi hade skolavslutning. Och jag hämtade Zacharias, mitt barnbarn, som är 7 år. Och Jonathan, som är mitt barn, som är 17 år, i Östersund. För att köra hem dem. Välkommen Madeleine och god jul från Duved. Och när jag hämtade dem i onsdags så var det är ungefär 11 mil till Östersund. Alltså 110 kilometer är det till Östersund. Och det var full snöstorm. Så jag var rädd att jag inte skulle ta mig fram och tillbaka. Så när jag kom hem 7:30 på kvällen, då var jag väldigt nöjd att jag inte hade varit med om någon olycka. Jag vickade med en svensk man i Spanien. Jaha, du fikade med en man i Spanien förra veckan. Vad bra. Då får du en riktig språkfika och inte bara live på YouTube med mig. Så sen i onsdags då har Zacharias bott här. Och Jonathan naturligtvis. Och vi har vilat ganska mycket för alla är väldigt trötta efter den här terminen. Men idag, min son älskar att baka lussebullar. Och vi ska baka, så fort den här liven är slut så ska vi baka lussebullar. Jag kanske gör en liten short sen bara för att ni ska få se våra fantastiska lussebullar. I lussebullar så finns det saffran och saffran är ganska dyrt. Men i somras så köpte jag saffran. Jag tror att i ett litet paket är det 0,5 gram med saffran. Men då var det så här att datumet höll på att gå ut. Så då sålde de saffranspaket för 5 kronor styck. Så jag köpte 20 paket saffran för 100 kronor. Så vi ska ha
Det är mycket saffran i våra lussebullar så att de smakar väldigt mycket. Jag gör en liten shorts sen om mitt saffransbullsbak med Jonathan. Ja. Svetlina bakar lussebullar just nu. Och Barbara tycker att lussebullar smakar gott. Din svenska svägerska bakar det. Och välkommen Darja från Polen. Och Svetlina rekommenderar ICA-recept. Ja. Saftiga lussebullar. Ja, jag brukar ha i extra mycket smör. Jag har i mycket mer smör än vad det står. Och sen ibland byter jag ut mjölken mot lite grädde. Välkommen Omar. Jag är väldigt skrovlig i halsen idag. Men det får vara så. Imorgon är ju dagen före julafton. Och det jag kommer göra imorgon. Jag har länkat till alla recept där jag ska laga mat imorgon. Omar kommer från Azerbaijan. Välkommen. Jag pratar språkfika. Hur kan jag prata som modersmål svenska? Jag ska ge er några julklappar idag. Bästa sättet att lära sig svenska är att ni tittar en gång till på mig. Om jag säger välkommen Kristin från Schweiz. Härma mig. Lyssna igen. Pausa efter en mening. Om jag säger så här. Jag ska baka lussebullar senare idag. Då pausar ni. Och så säger ni efter mig. Jag ska baka lussebullar senare idag. Och så överdriver ni artikulationen. För att tala som en modersmålssvensk så måste man härma och härma. Det är så små barn lär sig ett språk. De härmar sina mammor, sina pappor, sina syskon. Allt härmar de. Jag kommer ihåg Jonathan, han sa så här. Titta Bampan. Alltså 100 gånger sa han. Titta Bampan. Och då upprepar jag efter. Titta lampan. Och efter 100 gånger då sa han. Titta lampan istället för titta Bampan. Zacharias, han var så gullig. Han kunde inte säga jordgubbar utan han sa jordbuggar istället för jordgubbar. Så mitt bästa tips är att härma, pausa, säg efter, pausa, säg efter. Då lär man sig att tala som en svensk eller som en engelsman eller vad man nu vill lära sig för språk. Jag håller på att lära mig italienska. Så jag härmar. Buongiorno. Chiamo Marie. Och sen så säger jag det så många gånger så att det känns bekvämt i munnen. Mitt tips för att lära sig ett språk. Härma, härma, härma. Uttala precis som en svensk. Idag så har jag lagt ut ganska många länkar. Jag ska visa länkarna i min beskrivning. Alla har inte namnsdag utan det finns några namn varje dag. Okej, här ser ni är beskrivningen till den här filmen eller videon. Och här har jag lagt ut ganska mycket länkar. Jag har lagt ut, jag ska uppdatera den här sidan för jag tror faktiskt att jag har lagt ut några till länkar. Så om ni går in till beskrivningen i den här filmen så har jag hittat väldigt mycket som ni kan lära er mer svenska av.
Den här första länken här om julen. Det är, nu ska vi se vart jag la den. Jag la den nog där. Här hittar jag en sida som heter Jul igen. Det är ganska roligt tycker jag. Alltså juligen.se. Och här finns det väldigt mycket om julen. Här kan man klicka på om julen. Då får man upp så man kan titta på jultomten, julen och julfirandets historia. Varför firar vi jul? Och jag tycker att sidan är ganska rolig. Här finns det julmat. Här är all julmat. Julbak och recept och julgodis och juldryck och juldrinkar. Sen har ni, om ni har barn, så kan man gå in på julpyssel. Och här finns det, man kan göra tomtekakor och allt möjligt. Så om ni vill kolla på jul så har ni här. Här fanns det julfilmer, julmusik, julsånger. Ja, jag brukar gå på bio, men vi har ingen bio här utan jag måste åka nästan 11 mil för att gå på bio. Men det jag ska göra imorgon, det är, jag ska börja med imorgon och göra den här. Det här är Janssons frestelse. Vad bra Alice att du ger Evody ett tips på Hello Talk. Det här, vi gör, alltså jag lagar inte all julmat. Utan dagen innan julafton så gör jag Janssons frestelse. Jag gör gubbröra. Jag gör sillsallad. Jag gör köttbullar. Och jag gör äggstanning med kantareller. Alltså i Hello Talk kan man prata i telefon med en svensk. Det måste jag kolla upp. Jag måste skriva upp Hello Talk. Jag vet att du har nämnt det förut. När jag lärde mig franska så härmade jag hela tiden. Alltså det är viktigt att härma när man ska prata ett språk. Svetselina var på bio i fredags och tittade på Jönssonligan. Det var mycket skratt. Ja, man kan titta på många filmer. Om ni har någon streaming-sajt. Vi säger att ni har Netflix eller Viaplay eller då kan man ju faktiskt välja svenskt tal ibland fast de inte ens pratar svenska. Och sen kan man härma. Det är ett superbra tips. Ja, så imorgon ska jag laga mat. Idag ska jag göra lussebullar. Och imorgon ska jag göra Janssons frestelse. Gubbröra. Det är ett konstigt namn. En gubbe, det är ju en äldre man kan man säga. Och gubbröra, alltså röra, det är någonting man rör ihop. Så man kan säga att gubbröra är en röra för en äldre man. Eller liknande. Och den är supergod. Vad gör ni för julmat? När lagar ni maten? Börjar ni idag? Imorgon? Eller alla ni som firar jul den 25 kanske? Ni kanske lagar mat på våran julafton. Vad äter ni till jul? Se om ni kan skriva i chatten vad ni äter för någonting. Ja, vi lagar Johannes farmor och farfar. Ja, jag lagar risgröt.
Vi kallar den för tomtegröt. Och sen gör vi, ska se ifall jag hittar den. Jag älskar nämligen, och nu har den försvunnit. Ni äter thaimat. Jag älskar ris alla Malta. Jag har länkat till alla de här julrätterna som jag brukar göra i beskrivningen. Där finns det väldigt mycket. Jaha. Man fastar fortfarande. Så att man kanske bara äter vegetarisk mat. Men jag måste visa här ni har sommarmat, till exempel skaldjur, sallader och kalla desserter. Ja, vi har ju väldigt mycket sill på vårat bord. Och sen har vi rökt lax, kallrökt och varmrökt lax. Griskött, dolma och tzatziki. Härligt. Och vi har gravad lax också. Så om man tittar här, nu ska jag förstora lite igen. Så här har ni recept. I västra Polen äter vi stekt karp, piroger med surkål och svamp som fyllning, sill i olja och sen hann jag inte. Ja, ni älskar lax. Finns det lax i Australien? Välkommen så. Ja, Janssons frestelse. Klicka där i beskrivningen så kommer ni till den. Gubbröra, hur man gör den. Här har ni sillsallad. Den är ganska speciell. Då använder man väldigt mycket rödbetor, äpple och potatis. Och den gjorde alltid min farmor. Och den här äggstanning med svampsås, den gjorde alltid min mamma på gula kantareller. Och så har ni köttbullar och ris alla Malta. I Schweiz så äter ni raclette eller fondue. Och i Tyskland äter ni gås. Alla i chatten gör tummen upp. Jag med. Men här har ni väldigt många recept. Jag är inte säker på att ni skulle tycka om alla svenska maträtter som är på julbordet. Vissa tycker bara det smakar blä. Vissa tycker inte om sill. Den är liksom inlagd och smakar ganska mycket. Ja, man lägger in i ättiksprit och socker. Och då får en speciell smak. Så ja, i förra liven så pratade jag om julklappar. Och det var lite roligt därför att jag pratade om en vevradio. En liten radio. Ja, ni har australisk lax. Alltså Golam, det är bara att hänga med på mina språkfikor. Ja, då lär ni känna mig. För jag berättar om massor med saker hela tiden. Som man gör när man fikar. Ni äter lasagne i Italien. Jag gjorde lasagne 24 portioner. Barbara, sill med senapssås som du köpte på Ikea. Just ja! Om ni vill äta svenska saker så har ni Ikea någonstans i närheten hos er. Då kan ni köpa alla svenska, ja det är sill och det är rökt lax och ja Golam, tyvärr så har jag inte tid att hjälpa akut. Utan det enda råd jag kan ge, det är att titta på svenska. Ni kan titta på Anastasia, svenska med Kalle, Cederblad, SFI Peter, Anita Pil. Kan ni andra skriva några namn i chatten till, och sen får man helt enkelt studera 8 timmar per dag.
Så lärde jag mig franska. Plugga, plugga, plugga. Anastasia, ja. Svenska menar Mikael Pettersson känner inte jag till. Jag ska skriva upp det. Sen har de tipsat om Hello Talk. Jag tror att det är en app där man kan prata med riktiga svenskar. Om det nu finns något som riktiga svenskar. I alla fall sådana som pratar svenska. Ge gärna tips i chatten till, nu ska vi se. Det var Golam som ville ha akut hjälp med svenska. Språkkraft är väldigt bra. Svenska med Andreas. Ännu en som jag inte känner till. Jag skriver upp. Finns en som heter Joel också. Wow. Ja, det finns väldigt många som lär ut svenska. Jo, jag pratade om julklappar. Åre kommun gav julklapp till alla som är anställda i Åre kommun. Och de fick en vevradio. Alla fick en vevradio. Det är en radio som har en vev som man kan ladda batteriet. Och sen så är det även en ficklampa i. God jul Abeba. Och sen så är det även så man kan ladda sin telefon. Det finns alltså ett USB-uttag. Så alla i hela Åre kommun som jobbar för Åre kommun fick en sån i julklapp. Det tyckte jag var roligt eftersom jag sa att det är en bra julklapp att ge bort. Ja, vad ska jag göra igen då? Gunilla. Heter hon bara Gunilla eller har hon något efternamn? Eller är det svenska med Gunilla kanske? Jag tror jag ska göra en lista på allihopa som lär ut svenska till nästa gång. Att jag kollar upp alla som lär ut svenska och sen kan jag skriva det i beskrivningen. En länk till alla deras YouTube-kanaler. Alla lär ut på olika sätt och det är bra att titta på så många olika som möjligt. Svenska språket heter Svenska med Andreas. Okej. Ja. Jag skriver. God jul Imamdad. Försöker läsa vad ni skriver. Jag är väldigt trött i kroppen, i axlarna och i händerna. Därför att i måndags så kom det 50 centimeter snö. 50 centimeter lätt snö brukar vi säga. Då är det lite puder och lite luft i. Och då körde vi snöslunga i kanske 2 till 3 timmar. För att få bort all snön ifrån gården. I tisdags så snöade 50 centimeter snö till. Men då var det tung snö. Och tung snö, den är mycket blötare. Ja men tack Silvia. Så den tunga snön, då körde jag snöslunga i 2 timmar till. Men jag fick inte bort all snö. I onsdags så regnade det. Så i torsdags så... Alice skriver att Hello Talk man pratar med någon med det modersmål som man vill lära sig. Då kanske jag kan prata med en italienare. Marie, har du testat den japanska pannkakorna? Jag skriver upp. Nej, jag har inte testat japanska pannkakor.
Jag skriver upp. Jag ska googla på japanska pannkakor. Jo, så vi har fått en snödump, kallar vi det. God jul Maja. Ja, vi fikar här och då pratar man om lite allt möjligt. I torsdags så skulle jag ta bort, då hade det regnat på snön så då blir den ännu tyngre. Så då körde jag snöslunga i 2 timmar till och då blev jag helt trött i kroppen, i fötterna, i knäna, i höfterna. Jag är ju ändå 60 år och köra en snöslunga i tung snö i 2 timmar, då blir jag trött. Jag är fortfarande lite förkyld sedan jag var sjuk för 4 veckor sedan. Joakim, say it in Swedish. Yes, jag skriver upp. Så ska jag göra en lista på alla där man kan lära sig. Hon heter Gunilla M. Skriver jag ett M efter? Bra, tack. Hur mycket tittar ni på YouTube för att lära er svenska? Ljudmylla, välkommen och god jul. Ja, det är gratis träning att titta på dem på YouTube. Jag har ungefär 3000 visningar per dag på min YouTube. Och jag brukar säga att i verkliga livet så är jag lärare för 120 elever. Men på YouTube är jag lärare för 3000 elever. Så jag tycker att det är väldigt bra med YouTube. Men idag tror jag inte det ska snöa. Det är bara väldigt mycket snö på träden. Peter SFI har jag skrivit upp. Han är jättebra. Peter pratar väldigt tydligt och väldigt långsamt. Jag tror att Peter har väldigt många nybörjare i verkliga livet. Alltså han undervisar på SFI så han vet exakt vad ni behöver. Och han har gjort jättemånga filmer. Så om ni vill veta något, till exempel partikelverb, då kan ni skriva på YouTube. Gå in på Peters kanal och sen står det sök. Och så skriver man partikelverb eller bestämd artikel eller vad man vill. Fun Swedish med Daniel. Så där. Det finns ju väldigt mycket gratis. Jaha, skott och snö är gratis träning. Ja, det är det. Jag är jättetrött i kroppen. Och sen måste man vid handtaget hålla in när man gasar och när snön ska spruta ut. Och då måste man hålla i så här. Och då blir man då får man träningsvärk i händerna. Jag har en liten julklapp till er också. I beskrivningen, nu ska jag hitta dit igen. Vart har jag beskrivningen? Ska se om jag har här. Jag har en liten, sådär, om ni inte har något att göra i jul och vill bara ligga och läsa. Mikael Pettersson. Jag skriver upp, ja det hade någon redan sagt. Okej. Nu kommer här. I beskrivningen den här gången har jag lagt ut en julklapp till alla er. Först har jag alla de här recepten. Eller jag har gjort en film som heter Tomten. Ja men tack fina du. Här är en av de kändaste juldikterna utav en väldigt känd Viktor Rydberg heter han. Den har jag tolkat och lagt ut bilder till. Så den kan ni titta på. Sen har ni, här är alla maträtter. Men här har jag lagt ut olika gratisböcker.
Det här är Julaftonen av Charles Dickens. Det finns en sajt som heter runeberg.org och där lägger de ut en massa gratisböcker. För har en författare varit död i 70 år, då får man publicera den författarens alla böcker. Och där finns det hur mycket böcker som helst. Till exempel Charles Dickens, Julaftonen. Det finns en dikt utav Erik Axel Karlfeldt som heter Lucia. Han har gjort en diktsamling som heter Fridolins visor. Jag älskar Selma Lagerlöf och en av hennes mest kända böcker är Gösta Berlings saga. Och sen har vi en känd kvinna, Alice Tegnér, som gjorde väldigt mycket sånger till barn. Så här kan man alltså ladda ner julsånger för barnen. Och allt det här är gratis. Allt det här kan ni alltså ladda ner gratis. Och vill ni komma till alla mina språkfika så kommer den här. Här är alla språkfika som jag har gjort ända sedan februari. Sen har jag en ljudböcker. Där. En hel lista med ljudböcker. Jag har en Facebookgrupp som heter Svenska för nyanlända. Jag har en Instagram och en hemsida. Och sen har jag massor med olika spellistor. Om man är nybörjare på svenska så tycker jag att man ska börja med A1, svenska för nybörjare. A2 är lite mer avancerat. Jag har ord, synonymer och ordförråd, mat, kök och matord, lite vardag med Marie. Jag har väldigt mycket grammatik, väldigt många filmer där. Olika bildordlister. Det här var det första jag gjorde. Svenska lektion 1-42. Alltså det är 42 lektioner, men det är ganska kvaliteten kanske inte är det bästa eftersom det var det första jag gjorde 2016. Ja, jag gör väldigt mycket. Jag har en som heter prov och test. Där man kan testa sig själv. Några yrkesord. Svenska högtider. Där har jag gjort ganska mycket filmer om julen. Sen gjorde jag en serie som heter 100 svenska ord. Det finns dikter och det finns svenska på högstadiet och shorts. Och sen har jag partikelverb. Många frågar efter partikelverb. Och sen har jag lite idiomatiska uttryck. Så jag har ju gjort olika typer av videor. Nästan en per vecka ända sedan 2016. Så om ni vill lära er svenska så har jag gjort jättemycket. Och Anastasia har gjort jättemycket. Och Ravnar säger att det var fint väder här men sen började det regna och blev halt. Ja, jag hoppas det inte börjar regna här för alla våra vägar är vintervägar. Och det är fullt med snö. Och regnar det, då blir det isgata istället. Igår mötte vi 2 ambulanser. Det tycker inte jag om. Då vet man att det har hänt någonting. Ja, vad ska jag ge för julklapp till Zacharias? Han är 7 år. Han lyssnar alltid på mig när han ska sova. Och han älskar tanterna som han säger. Tant Brun, tant Grön och tant Gredelin. Och just nu så lyssnar han på Petter och Lottas jul. Och den har han lyssnat på kanske 40 gånger. Så nu vill han ha en ny saga i julklapp. Men jag vet inte om jag hinner. Därför att det tar nästan 20-30 timmar att göra en ljudbok. Men jag håller på med tant Bruns födelsedag. Vi får se. Ibland måste jag ta bort saker ur
de böckerna. För de skrevs på 30-talet. Och på 30-talet så använde man kanske lite nedsättande ord ibland om både vissa folkslag och om kvinnor och allt möjligt. Så jag skriver ibland om Elsa Beskows böcker. Det känns lite konstigt att göra det, men jag gör det. Ja, ni kan göra ganska mycket. Alltså, jag ska se för jag hittar här. Jag ska visa hur det ser ut på Runeberg om ni vill ladda ner en bok. Runeberg.org finns det alltså väldigt mycket böcker på. Och det här är då julaftonen utav Charles Dickens. Ni ser här. Här står det julaftonen av Charles Dickens. Och då kommer det här. Så kan man klicka på varje sida. Så man kan klicka på den här sidan och då kommer den upp. Men längst här finns det att man kan ladda ner. Då kan man ladda ner hela. Vi ska se om det är många som är ute och laddar ner. Ibland när det är mycket människor på den här sidan så kan man inte ladda ner. Barbara lärde sig svenska bättre året med covid. Därför att han var mycket hemma. Därför att hon var mycket hemma och tittade på YouTube. Ja, men här, alltså så fort ni kommer in på Runeberg så har ni då den här dikten med Lucia. Och här har ni Selma Lagerlöfs Gösta Berlings saga. Och här har ni alla de här julsångerna med Alice Tegnér. Och här är ganska gulligt tycker jag. För om man tittar på en sida, om ni är duktiga, jag ska säga, jag tror att det finns toner med också, noter. Här får man alltså en hel, med noter och alltihopa på Runeberg. Jag använder Runeberg väldigt mycket. Jag tror det finns Runeberg. Alltså i de flesta länder. Det kanske finns i Finland, det finns i Danmark, det finns i Norge. Det är ett projekt som... Och varför heter det Runeberg, tro? Är det någon som har någon idé? Varför heter sajten där man kan ladda ner böcker gratis Runeberg? Ska se om någon hinner svara innan jag säger det. Alice gick till webbplatsen där jag visade med ordförrådsprovet. Den var intressant. Ja, vad bra. Vad hette han som skapade boktryckar? Runeberg. Varför heter det Runeberg? Nu tänkte jag fel. Projekt Runeberg. Det står så här att det är en volontär att man ska göra elektroniska böcker av klassiska nordiska böcker. Men jag vet att det finns faktiskt mer än nordiska böcker. Det finns liksom på andra ställen också. Nu ska jag försöka komma tillbaka till min... Det jag tänkte att jag ser chatten, men det gör jag ju inte. Jag har jättemånga fönster öppna på min dator. Ja, det finns väldigt mycket gratis att hitta för att lära sig ett språk på nätet. Jag har hittat... jag ville ha ett citat ur George Orwells bok 1984 på engelska och franska. Och då sökte jag George Orwell 1984 PDF kan man skriva.
och sen så franska, engelska eller svenska, att ni skriver efteråt. Då kommer det antagligen komma upp en hel bok som pdf. Men man måste vara försiktig så man inte laddar ner någonting ifrån konstiga sidor. Då kanske man får virus i sin dator. Men Runeberg är säkert. Där får man inga virus. Ja, nu har det gått 50 minuter. Alice har köpt en bok som heter Jag kan ha fel, men inte har läst den än. Ja, det är nog en lite humorbok, men ändå kanske livskunskap. Jag kör lite live på julafton, bara för att önska er alla god jul. Men jag vet inte vilken tid än. Det blir en kortis ifrån julafton. Alla fina, ta det lugnt i jul. Stressa inte. Det är bättre att ni mår bra än att huset är välstädat. Det är bättre att ni vilar än att ni lagar för mycket mat. Och det är bättre att ni umgås än att köpa dyra julklappar. Ja, vad bra Melly, Mona. Du är så välkommen. Tack Samantha. Ja, det är viktigt att ha ett stort hjärta och tänka på hjärtat mer än att köpa dyra julklappar. Om ni tittar på min live från förra veckan så ger jag tips på gratis julklappar. Ja, men tack Alice. God jul Vesa och god jul Barbara. Jag älskar er också, alla era familjer. Inga-Marie, tack. Och Viktor, tack för länkarna till böcker. Jag har läst dem. Och Alexei, god jul till er. Ni är fantastiska som orkar lyssna på mig. Om en timme så finns det undertexter på svenska. Och ikväll så finns det... tack Vesa. Tack, god jul Deborah. Och vi syns på julafton också. Och Anna, god jul. Och Janet, god jul till er alla. Ni är så fina. Och Laddavan, god jul. Jag vet inte om jag uttalar rätt. Och jag är så varm i huvudet. Den här är fodrad. Estelle, god jul. Och Ravnar, god jul. Tack för att ni har tittat. Och Kristin och Alice, god jul alla. Alice bor i Australien och där är klockan 11 på kvällen nu. Så hon vill gå och lägga sig kanske. God jul Rut och Inga-Maria. Ha en fortsatt trevlig advent. Och Sergio. Jag försöker hinna med att läsa. Tack för idag Denise. God jul till alla. Så gör jag, och Melly. Så gör jag en liten shorts på julafton. Hej då alla. God jul.